De hade ju ett lokomotiv som for ut efter jorden, skräckinjagande så det förslog för Missenträskby. Detta lokomotiv drog rader av vagnar. När det kom norrifrån var det lastade med timmer, träkol eller malm. När det kom tillbaka söderifrån var det tomma. Ja. Då var vattnet ändå upp på vägen här. Oj, ja. Då var det kris. Skogsbyar som alltid hoppades att den där enda knäppskallen de skickade bort för att studera skulle ta reda på vad det handlade om alltihop. Oj, äntligen på väg. Med Sara som nattlektyr. Det här är två flygplan. Ser man någonstans? Man hör dem. Jag ser dem lite grann. Var? Här precis. Där ja. Och JAS-planen är väldigt, väldigt lika F-16-planen, så det är jättesvårt att se om det är amerikanska flygplan. Ja, ja. Att den högt industrialiserade världen, liksom de stora bolagen som styr, vill styra hela världen och ta ut de råvaror man behöver och struntar i varje land såsom en hembygd eller en nation. Det behöver man inte alls tänka på, utan det är bara frågan om att ta råvarorna och sedan omvandla dem med en bemanning. Luleå, 65-årsdagen av Hiroshima-bomben, atombombens födelse. Det här är för Elsa Maria, för Sara, för alla starka kvinnor som vet vad det betyder att stå. Alltså det är vi som är samtida nu som ser dessa hangarfartyg ligga där och darra i Persiska viken. De darrar inte, de glider, de står stilla som krokodiler och fullastade med mord. Och alltså om inte vi hejdar det, vem ska då göra det? Om inte vi hejdar det, vem ska då göra det? Om inte vi hejdar det, vem ska då göra det?